Gunnar. Jo. Vart är vi? Vi är på fotrally, vet du. Vi är i parken. Jo. Där. Jo. Och det är massa människor här. Massa med människor. Hit och dit. Och du har en sån där fin... Jag har en sån fin nuffrada. Jo. Och en sjukt snygg tisha fortfarande. Köp den. Allavi.com. 120 spänn. 120. Ligga garanti ingår. Vi kan inte garantera att få ligga. Eller så, ni får ligga med Gunnar. Det får ni alltid göra. Ja. Det kan jag garantera. Mm. Inte. Men. Ligga med Gunnar betyder egentligen ligga med Johan. Och det är bra. Ja. Men ja. Nej, vi är här i Rålis. Nu är det bara att invänta avspark. Eller vad heter det? 1:30 kvar. 1:30 kvar till avspark. Det här är ju större än fotbolls-EM, det måste ni inse. Skit i EM, kom ner hit och ja, se dem gå. Enter the Rålambshovs park. Så ses vi. Ciao.